Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport igen och Sporthallen Sundsta och ytterligare en profil härifrån, Karin Nylén, välkommen. Tack så mycket. Profil säger jag, nu har du varit med länge, du är en veteran här nu. Ja, nu är man bland de äldre faktiskt i laget och man är ju van att vara en av de yngsta, men jag blev kvar här ett tag så nu är det väl åttonde året. Så lite veteran får man nog kalla mig. Du och din syster började i Brukspojkar och Dejer och du kan väl berätta hur det gick till? Nej, men det hela började väl med att vår storebror Jonas spelade både handboll och fotboll och innebandy och någonstans är väl han lite idol så vi ville väl hålla på med samma sak som han gjorde och då började när man var 5 år bollskoj i Deje och på den vägen är det. Det har alltid varit en stark tradition med handboll i Deje. Ja, verkligen. Det var ju så. Ändra så spelar du lite innebandy eller så spelar du handboll. Så, och jag och klubbar går inte riktigt ihop så det fick bli handboll för min del. När du skulle gå vidare och gå till Halton, var det svårt att lämna Deje då? Nej, både ja och nej egentligen. För någonstans så finns ju rivaliteten eller fanns väl ännu större då när det begav sig. Så det är klart att det var lite tufft men det har alltid varit väldigt mycket lyckönskningar och positiv feedback därifrån så det har aldrig varit något problem. Har du några andra intressen än handboll då? Nej, det har ju varit mycket träning. Jag har ju spelat både handboll och fotboll hela min uppväxt i alla möjliga olika lag med både damlag och flicklag och sånt där. Så det har tagit större delen av tiden så mycket annat har jag inte hunnit med egentligen. Nej, du har varit där 5-6 säsonger nu i Halton. Hur var det att komma ner till Karlstad och spela med Halton? För det var ju lite grann den början på det här som vi ser nu. Jo, men precis. De hade ju precis vunnit division 2 då och slog oss i sista matchen när jag spelade i Deje där. Så, då var du vinnare sen. Ja, men precis. Mm. Nej, det har varit en fantastiskt rolig resa och väldigt häftigt att ha fått varit med från nästan från början får man väl säga ändå, från division 1 upp i elitserien. Och det har varit mycket berg- och dalbana men framförallt väldigt mycket framgång och det har varit fantastiskt kul. Och din egen resa här då, du har ju fått en lite större roll hela tiden. Ja, absolut. Jag började väl som, eller jag egentligen fick en ganska stor roll från det att jag kom. Jag gick in i A-laget direkt och det var ju inget som jag hade väntat mig utan hade väl mer, tyckte väl mer det var roligt att bara få vara med och sen att jag har fått stegrat min del i laget och mitt ansvar egentligen också. Så tycker jag att det där jag är nu är fantastiskt roligt att få vara lagkapten och vara med och hjälpa kanske de här yngre tjejerna lite extra och finnas där och samtidigt att vara en pådrivare så att det liksom, det vi ångar på och det ser till att vi gör det vi kan bäst. Så hade det varit bra tryck här i hallen år för år då, lite grann. Då. Det kanske var lite färre matcher men det fanns ju ändå några riktiga guldkorn här, några som är kul att spela också tidigare va? Ja, men absolut och det visste man ju första bara. Första kvalet kanske och sådär. Ja, men precis. Och första gången vi stod i Sundsta inför 1000 pers, det var ju, man rös ju ända ner från tårna i hela kroppen så det var en fantastisk upplevelse och sen att vi har fått, att det har ökat så allt eftersom och att vi nu står här i elitserien och har ett snitt på 800 personer per match, det är ju bara, hade man inte kunnat drömma om då när vi började den här resan utan som det är nu så vill man ju, man vill ju nästan inte gå hem när man är på hemmamatcherna här. Hur ser du på laget nu? Du har tagit en jättestor roll förra året. Jonna Gustafsson försvann bland annat. Du blir lite kanske ensam på 9 meter. Nu blir det lite fler 9 meters skyttar. Hur ser du på det?
Nej, det ska bli jätteroligt och framförallt så tycker jag att vi spelare får en ärlig chans i och med att vi börjar med en lite bredare trupp än vad vi hade förra året. Det har tillkommit någon finska, lite olika tjejer som kommer in och Ida nere från Göteborg. Så jag tror det finns en lite större bredd i år än vad det fanns förra året och det kommer bli fantastiskt roligt för det kommer ju bli många, många mer som drar ett större lass om man ska säga så och vara ärlig i det. Och det kommer bli väldigt häftigt och jag tror att det kommer ju gynna alla spelare oavsett position att vi kommer bli farligare på fler positioner helt enkelt. Ni är några stycken som har kvar ett tag här och hur viktigt tror du det är då? Ni vill ju inte förlora inför den här publiken. Nej, det är kanske nej, viktigare gud, för er än för de andra. Ja, det blir det ju i och med att vi är några tjejer som har varit som en liten kärntrupp här nu i några år. Och det är klart att det är viktigt och för oss så dunkar ju hjärtat lite extra hårt. Och det gör ju att man vill kriga till sista tåren och droppen här liksom på hemmaplan. Och det känns... Nej, men bara den känslan som infann sig när vi vann sista kvalmatchen här mot Helsingborg. Det var när hela hallen står upp och man kände bara att alla känslorna kom ut där och då. När några slutar och som har varit i den här kärnan. Bland annat. Ja, precis. Och det var ju, vi bara tittar på varandra. Får du ta lite till Annes roll där också? Ja, ja, men precis. Det blir ju så. Hon har dragit ett väldigt, väldigt tungt lass både på och utanför plan. Och det är inte bara att fylla hennes skor utan det är många fler som kommer få ta ansvar för att fylla hennes roll helt enkelt. Mm. Du utvecklas konstant hela tiden. Hade en tuff säsong i vintern när det blev så över 9 meter. Men, och sen så fick du en fråga här i... Eller flera frågor här om att lämna stan. Du satt till och med lite press här och sa en ny tränare annars så byter jag. Mm. Ja men precis. Nej, jag kände att det behövs in lite nytt folk och på det sättet som Helton har gjort det nu så är jag väldigt glad att jag stannar kvar. För det är en fantastiskt rolig resa som har påbörjats nu. Har du nu. Fått en ny träning kanske? Ja men verkligen. Och det jobbet som många i föreningen har gjort inför den här säsongen som kommer nu i höst, det är fantastiskt och jag tror att om det har varit ett stort intresse för Helton i media och runt om i stan och varit lite handbollsfeber så kommer det inte bli mindre än i år liksom, utan det kommer bara eskalera och bli större och större. Så nej men det är en fantastiskt rolig del av resan som börjar nu och det är kul att få vara med och vara en del av det. Med de här nya tjejerna och så är det kanske är att man kan höja ribban och målsättningen lite grann. Det känns så med gruppen menar jag. Du har varit med länge nu. Ja men absolut och det tycker jag. Och den kompetensen som kommer in i de nya spelarna kommer höja standarden betydligt. Det är jag helt övertygad om. Och sen så har ju klubben gick ut och sa att får vi behålla större delen av truppen från förra året och få in lite nytt så är det kvartsfinal som målet kommer ligga på och det tror jag absolut ska vara möjligt med den truppen som vi kommer sätta i år. Mm, personligt mål då som du har eller göra mer mål än förra året? Du var ju i toppen i ligan där på målet. Ja, jo, men precis. Det är alltid roligt att göra mål. Det ska man inte sticka under stolen med men samtidigt så låg jag i toppen på en annan liga och det var tekniska fel och mitt personliga mål är väl framförallt att dra ner på det och se till att bli en säkrare spelare helt enkelt. Känns det ibland att det har varit lite för mycket hjärta och tappa lite av det andra? Ja, det är ganska ofta det. Så det är 100... Jag har sett att du är riktigt speedad ibland. Ja, det är 110% från start. Men det blir så. Man älskar det här. Det är det bästa som finns. Och det är klart att det rinner över ibland. Men ja, det är min spelstil och det kommer med... Med rutinen så kommer det bli bättre och med en tränare som Ulf som sitter där uppe så kommer han nog kunna tygla mig lite men samtidigt så jag får utlopp för all den här energin man får av att spela inför ett fullsatt Sundsta och det är inte så jävla lätt att hålla i alla känslorna i schack alla gånger. Nej, då blir det lite tekniska fel på det då. Ja, det gör det. Karin Nylén, tack för att du tog dig tid och lycka till här i vinter. Tack snälla. Och till er andra, ni följer väl naturligtvis Klimt Sport och ni följer oss väl också på sociala medier som Facebook och Instagram. Ha en bra dag.
Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OK Q8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.